Hej, det här var Liselott. Jag ska presentera min hemtentamen för er i pedagogiska arbete 1, delkurs 3. Min uppgift har varit att argumentera för riklig språkanvändning i skolan. Och jag har använt mig av litteratur från Roger Sellgö, Lärande i praktiken, LPO 94, Espen Järlangs utvecklingspsykologiska teorier och föreläsningar som vi har haft på högskolan under denna delkurs. Vi har blivit ombedda att se på riklig språkanvändning utifrån ett sociokulturellt perspektiv att se på lärandet. Och i det sociokulturella perspektivet så är det centralt att man ser på hur kunskap överförs till andra. Och kunskapsutvecklingen sker främst i samspel med andra enligt denna teori, där kommunikationen och språket är det centrala. Genom språket sker allt lärandet och interaktionen, mötet mellan människor och grupper och kommunikationen, det fungerar som länkar till lärandet. Socialt samspel och inlärningsprocessen är starkt påverkade av kulturen och miljön man befinner sig i. Och tillsammans med andra ska vi utveckla vårt förnuft, tänkande och bli självständiga individer. Och som lärare eller vuxna ska vi ta tillvara på barnets potential och hjälpa dem att prestera inom ramen för sin förmåga. Och livet är lite som en trappa, olika utvecklingszoner, där möjligheten att klara av svårare moment ökar hela tiden. Denna utveckling sker i gemenskap med andra och man lär sig något och introduceras i nya mönster och tankesätt. Och för att klara av detta så behöver vi modeller som vi kan imitera och härma. Vi är beroende av andra personer som kanske besitter lite mer kunskap än oss själva, som kan puffa oss framåt. Och vi besitter en inre drivkraft som driver oss framåt i utvecklingen och i vår identitetsskapande. Vi lär oss för hela livet. Och det finns ett par centrala begrepp i den här teorin som jag tänkte beröra. En av dem är artefakter. Man talar om fysiska och mentala artefakter bland annat. De hjälper och möjliggör för barnen att förstå sin omvärld. Det är hjälpmedel vi har tillgång till när vi ska förhålla oss till omvärlden och samspela via språket. Det skulle kunna till exempel kunna vara en sångsamling, till exempel bilder, språkpåsar. Men oavsett vilka hjälpmedel man än har så är de centrala i den sociokulturella teorin. Och vidare pratar man om mediering. Det innebär att man förmedlar för vidare kunskap som gör att alla människor kan förstå den. Och enligt Sellgö så är det ju just språket som är det viktigaste redskapet att använda sig av. Och vi använder oss alltid av hjälpmedel för att lättare förstå. Och hjälpmedlen styr vårt samspel. Och samspelet styr vilka hjälpmedel vi använder. Och hur vi utvecklas beror på vår omgivning. Människors bakgrund och omgivning spelar roll hur man medierar. Så alltså hur man förmedlar och för vidare information är beroende av vilken bakgrund och omgivning man själv har. Och sen talar man om situerad. Det innebär att intelligensen uppstår i samspel mellan hjärnan och miljön. Hjärnan är beroende av både kroppen och omgivningen för att fungera. Vi är beroende av att se ett sammanhang. Och beroende av vart vi är så uttrycker jag mig till exempel olika i olika sammanhang. När jag pratar med er här så uttrycker jag mig på ett sätt och i ett annat sammanhang med min familj till exempel så kommer jag att uttrycka mig på ett annat sätt. Och som sista punkt, som ett centralt begrepp, så har jag tagit med appropriering. Det innebär så alltså att språket fungerar som en länk till vårt lärande. Orden blir våra egna där de utgår ifrån vår egen förståelse. Och genom att införliva kunskapen till sin egen kan vi språkligt uttrycka oss på ett sätt som är anpassat oss till oss själva.
Man tillägnar sig kunskap så att man kan använda den i ett syfte. För ett barn skulle det kunna handla om att man till exempel lär sig en lek i ett socialt samspel med andra barn. Och när man har tillägnat sig den kunskapen, de reglerna, den leken, då har man ju approprierat den kunskapen så att man kan använda den i ett visst syfte. Och som lärare så är det viktigt att ha kunskap om det sociokulturella perspektivet, eftersom vår läroplan och vårt arbetssätt bygger till en hel del på den. Det är viktigt att vara medveten om att denna teorin hävdar att det finns många vägar till kunskap, inte bara den traditionella. Och med språk som den sociokulturella teorin tar upp som central, så menas vi ju inte bara det verbala språket, utan man lär sig med alla sina språk. Det kan vara matematiska språket, bildspråket, kroppsspråket och så vidare. Och man måste lära sig att kombinera alla språken och aktivera alla sina sinnen. För kunskapen som man ska nå är ju det viktigaste, men kanske inte inlärningsmetoden. Den kan se ut på helt olika sätt. Och vad barnen gör i skolan idag är avgörande för deras utveckling. Och genom en riklig språkanvändning ökar möjligheterna att nå fram till varje elev. Och som lärare så måste jag våga prova på olika arbetssätt. För alla barnen kommer till skolan med olika erfarenheter och uppväxtvillkor. De bär på olika bagage. Man kan ha olika etniska bakgrunder, kön, klass, kultur, vara i behov av särskilt stöd, specialundervisning, ha läs- och skrivsvårigheter och så vidare. Men oavsett vad det är så är det lika viktigt att alla elever får känna sig duktiga och att vi väcker deras glädje och lust att lära. Och utifrån ett sociokulturellt perspektiv är därför riklig språkanvändning ett måste. Genom att kunskapsutvecklingen sker i samspel med andra och att språket är det centrala. Vi är beroende av ett sammanhang och olika artefakter, hjälpmedel, för att förstå världen och utvecklas. Och genom att ta tillvara och kombinera olika uttryckssätt kan man tillmötesgå alla barn, trots att de kan ha helt olika förutsättningar. Och dessutom blir skolan en mycket mer varierad och rolig plats att växa upp i. Det är många år som barnen kommer att spendera där. Jag läste en blogg från en Ann-Marie Körlinger som är lärare och föreläsare. Och hon liknade klassrummet vid en båt, en liten eka. Där hon sa att om läraren ensam ror, då är alla barnen passiva. Det kommer bli tråkigt och flera kommer börja stöka runt. De kommer börja vicka på båten och stänka vatten. Den kommer inte bli en säker plats. Men om målet hade varit att ta tillvara på alla kompetenser, då lugnar det genast ner sig och alla blir inkluderade i resan. Jag kände att det var väl dit vi bör sträva, att vårt mål ska vara att alla ska bli med och inkluderade på resan. Oavsett vem man är så ska alla med på sin skolgångsresa. Och om man tittar i läroplanen LPO 94 så står det klart och tydligt att vi ska jobba med riklig språkanvändning. Bland annat så står följande: skapande arbete och lek är väsentliga delar i det aktiva lärandet. I skolarbetet ska det intellektuella såväl som det praktiska, sinnliga och estetiska aspekterna uppmärksammas. Och slutligen, eleverna ska få uppleva olika uttryck för kunskaper. De ska få pröva och utveckla olika uttrycksformer och uppleva känslor och stämning, dans, rytmik, drama, musicerande och skapande i bild och form ska vara inslag i skolans verksamhet. Så med andra ord, för en bra skola så krävs riklig språkanvändning. Tack och hej!